Nu ska ni få följa med när jag och Palle Dahlstedt träffas i en repstudio för första gången. Först måste Palle koppla upp alla sina maskiner. Jag måste värma upp kroppen. Men sen möts vi då för att samtala om vad det här kan bli för musik. Och sen vad det också kan bli för dans. Så jag har spelat in hans vampyr, blodsockermätaren och hans mygga. Och lite askar med stickor och lite blixtlås och lite sådana saker som låter. Vad kul! Får vi höra lite? Ja. Så där låter det när man ger en insulindos på pumpen. Där är när man trycker på knapparna på pumpen till exempel. Där är pumpen har ett vibratorljud som låter sådär. Där är myggan. Där är ett varningsljud från pumpen. Larm. Ja. Där är när man ger doser. Där är när man laddar myggan tror jag. Där är blixtlås från pumpväskan. Oh, det är stickorna när man tar fram dem. Man skakar stickburken lite grann. Ja. Där också. Fortsätter vi jobba, helt enkelt. Ska vi dansa till detta? Ja. Ser jag fram emot.